att återuppta förhandlingarna? Ja. Svaret är ja. Ärende 4 gäller revisorernas ram för 2021. Är det någon som önskar rådet? Beslutar vi enligt förslaget? Ja. Svaret var ja. Ärende 5 är energi- och klimatstrategi. Av den anledningen. Nej. Ni hörde inte när vi tog det förra ärendet kanske? Jo. Mm. Ärende 5 är energi- och klimatstrategi. Och den anledningen har vi klimatstrateg Åsa Karlberg här. Jag lämnar över ordet till dig. Varsågod. Så där kanske. Så där. Då hörs det bra. Ska vi öppna. Så, då ser det ut som det ska. Jag heter Åsa Karlberg och jobbar som hållbarhetsstrateg här i Mjölby kommun. Och idag ska jag prata energi- och klimatstrategi mer. Och nu har ni suttit och pratat budget här lång tid, vet jag. Nu fick ni fika emellan. Vi trodde vi skulle komma in precis efter helt trötta budgetdiskussionerna. Men så vi har med lite energi som påfyllning här under tiden som ni lyssnar. Det kan jag. Inte under 300 kronor. Ja, så jag ska prata om vår nya energi- och klimatstrategi. Den här strategin har tagit väldigt lång tid att ta fram. Det har varit en jättelång process. Många diskussioner och många avvägningar har gjorts längs vägen. Och nu ska jag ta mig på en resa där ni får följa med lite i den här processen och se avvägningarna och arbetet som ligger bakom. Bakgrunden då, när jag skulle börja jobba fram en ny energi- och klimatstrategi så har vi ju en klimat- och energistrategi sedan innan som antogs 2011. Så första steget var då att följa upp den gamla planen för att se vad funkade bra med den, hur hade vi nått målen i den och hur tyckte verksamheten att den funkade som styrning i verksamheten. Jag följde upp den genom intervjuer med tjänstemän som hade varit ansvariga för någon åtgärd. Uppföljning till nämnderna i form av skriftlig information. Och så följde vi såklart upp de mål som var i planen. Och den strategin, den togs fram med hjälp av en konsult, en extern konsult. När jag var ny på jobbet och fick hålla den energi- och klimatstrategin i min hand så kände jag att wow, Mjölby, gör vi allt det här är helt fantastiskt. När vi sen följde upp hur det såg ut i det arbetet så visade det sig att den planen inte var så särskilt förankrad ute på verksamheterna och vi hade inte genomfört så mycket som stod i den. Där verksamheterna sa när jag var ute och pratade med dem var att den här planen var för svår att förstå. Och man tyckte inte att den var förankrad ute i verksamheterna. Så det var svårt att förstå innehållet, det var svårt att förstå vad man förväntades göra. Eller så kände man inte till planen alls. Det visade sig också att den var ganska svår att följa upp. Med hjälp av den här konsulten så hade man gjort väldigt, väldigt exakta klimatberäkningar för Mjölby kommun. Och det gjorde att vi inte riktigt hade kapaciteten till att själva räkna och följa upp det här på ett sätt som vi hade behövt. Utan vi fick plocka in andra data och jämföra med. Och då var det lite svårt att se vad var det som gick fel på vägen och hur ser utvecklingen egentligen ut. Vi såg också att de åtgärderna, det var ett åtgärdspaket på 50 åtgärder. Om vi hade genomfört alla de 50 åtgärderna så hade vi ändå inte uppfyllt målen. För målen var satta på för det geografiska området, hela Mjölby kommun. Och åtgärderna låg på verksamhetsnivå så att de synkade inte riktigt. Så det var bakgrunden och då sa vi att nu ska vi ta fram en ny plan, strategi och vi behöver göra det på lite andra sätt. Så en av de första sakerna vi fastställde var att vi vill ha mer fokus på kommunal rådighet. Om vi hade många områden i den andra planen som tittade på det geografiska området så missade vi lite in i vår egen organisation. Vi hade inte fokus på fastigheter, inte fokus på transporter och inte fokus på upphandling. Och det är de tre områden som man brukar säga att kommunens största påverkan ligger inom och där man kan påverka mest. Och då göra den nya planen lättare att förstå och lättare att följa upp. Tydligare åtgärder med utpekat ansvar och resurser. Och att jobba mycket med förankring under framtagandeprocessen.
och att åtgärderna också skulle vara anpassade efter de personresurser vi hade som kunde jobba och vilken ambition som vi har politiskt i Mjölby. Som ett första steg så var jag med i en regional samverkan där Östergötlands kommuner under 2 år hade ett gemensamt nätverk. Där bjöd vi in forskare, andra kommuner, hade diskussioner om målformuleringar, diskuterade nationella mål, helt enkelt plockade med oss kunskap in i den här processen för att, också för att kunna likrikta processerna i våra olika kommuner så att man kan känna igen sig i energiplanerna med de andra kommunerna som ligger nära oss. Vi hade en särskild samverkan med Motala, Finspång och Åtvidaberg som låg ganska lika oss i den här processen, så vi jobbade fram och tittade på mål och åtgärder lite parallellt. Parallellt så har man också tagit fram en regional energi- och klimatstrategi som länsstyrelsen och regionen är ansvariga för. Så då har vi också deltagit i workshops och framtagandet av den så att vi ser att den går hand i hand med Mjölbys arbete. Sen var det dags att ta fram en nulägesanalys och då hade vi ju, dels var det ju uppföljningen av den gamla planen och så började vi titta, vad är det vi ska göra på något annat sätt? Så som nationella data, då tittade vi mer på enkla och stabila data som är lite mindre korrekta än de som var i den förra planen, men lättare att följa upp så att vi årligen kan följa upp de här målen och se hur vi faktiskt ligger till och hur det arbete vi gör skillnad. Sen var det ju kommunal data. Vi skulle ju titta på större kommunal rådighet, vår egen rådighet, när vi satte mål. Och då när vi skulle ha nuläget för den kommunala organisationen, då var det ju just fastigheter och transporter och upphandling som vi tittade på. Transporter har vi jobbat ganska mycket med under 2017-2018 och där började vi få ett ganska bra nuläge. Men fastigheter har vi helt enkelt ingen bra grundkoll på. Energianvändningen i våra fastigheter och vi har inte haft någon som riktat har jobbat med det på flera år här i Mjölby. Så det såg vi var en jättestor brist. Och nulägesanalysen visade också att vi saknar mycket av det här grundläggande kartläggningar och förstudier. Och det är mycket kunskap och samverkan som vi behöver lyfta in för att kunna ta ett steg till i klimatarbetet. Sen var det dags för workshop. Då sa vi att vi ville ha en workshop med politiken där vi diskuterade mål, vad det vi ska uppnå. Och en workshop med tjänstemännen där vi diskuterar vad är det vi behöver göra för att uppnå det som politiken har sagt. Så i maj 2018 hade vi en politisk workshop på KS Framtid. Och då tittade vi på globala mål, nationella mål, EU-mål, förra planen, vägde allt fram och tillbaka och tittade vart ska vår ambitionsnivå i Mjölby ligga i förhållande till det här. Vi landade in i att vi följer de nationella målen i Mjölby och vi diskuterade mycket vilka områden vill vi i Mjölby vara särskilt modiga och sticka ut framfötterna lite mer. Och då var det fossilfri fordonsflotta och energi- och klimatkrav i upphandling som man sa på den här workshopen. Att här vill vi i Mjölby vara lite extra modiga. Så efter workshopen så formulerade vi mål i 3 målområden. Och det ena gäller då, när man gör en energi- och klimatplan så behöver man ha hela det här geografiska området som den förra planen hade. Man behöver ha det här perspektivet med, samtidigt som vi ville ha mycket mer fokus på vår egen verksamhet. Så vi gjorde 1 övergripande mål för det geografiska området och då har vi målår 2030. Det kan se lite krångligt ut att vi har olika målår, men det var för att det var det enklaste sättet att följa de nationella och regionala planerna. Och då handlar det om utsläpp av växthusgaser i Mjölby som ska minska med 63% jämfört med 1990. Och så tittar vi under där på energianvändning, solel och hållbart resande. Sen har vi 2 målområden för kommunorganisationen som handlar om energieffektivisering och energianvändning i byggnader och tjänsteresor som jag sagt innan. Och att vi ska öka andelen förnybar energi. Och då är fokus på solceller och fossilfria bränslen i egna leasade bilar och när vi upphandlar transporttjänster. Då hade vi förslag till mål på plats och då var det dags för en tjänstemannaworkshop som vi gjorde på hösten 2018. Och då hade vi alla förvaltningar och kommunala bolag var med och under en hel dag så gick vi upp i Kvarnparken och satte olika lappar och funderade över vad är det vi behöver göra för att kunna uppnå de här målen.
Vilka utmaningar har vi, vilka hinder har vi och en massa förslag på åtgärder. De åtgärderna som kom in samlades sedan i 7 olika åtgärdsområden som blev grunden i energiplanen. Så i och med det så hade vi liksom en kärna till energiplanen med åtgärder och med mål. Man tyckte ju i utvärderingen av den förra att förvaltningarna tyckte att de inte hade varit med så mycket i arbetet av framtagandet av planen. Så då valde jag att skicka ut en remiss till tjänstemännen, en tjänstemannaremiss på mål och åtgärder där förvaltningarna fick titta på. Vilka åtgärder ligger på vår förvaltning? Kan vi göra det här eller vill vi formulera om dem på något annat sätt? Har vi missat något? Behöver vi extra medel för det? Och så vidare. Så de fick vara med i utformandet av åtgärderna. Och man hade ju politiskt sagt att alla förvaltningar ska vara med och ha minst en åtgärd i energiplanen. Så de förvaltningar som inte hade någon färdigskriven åtgärd fick själva skriva fram vad de ville göra i uppnåendet av målen. Så det resulterade i de här 7 åtgärdsområdena. Och här är hur många åtgärder som ligger under varje åtgärdsområde. Och där kan man ju se att just energibesparingar i fastigheter och fossilfria transporter är de som ligger mycket fokus på i planen. Och tittar man på uppdelningen av åtgärder per förvaltning och nämnd så ser man också att det är kommunstyrelsens förvaltning till stor del och tekniska nämnden som har huvuddelen av åtgärderna i energiplanen. Sen skrevs då hela energi- och klimatstrategin är färdig, skickades ut på partiremiss i oktober 2019. Och det kom ju in väldigt många synpunkter i partiremissen och vi har haft många diskussioner i KS efter det och några ändringar har gjorts. Många av synpunkterna som kom in genom partiremissen var ju del av de avvägningar som vi i projektgruppen hade gjort under de här 2 åren som var innan. Men de ändringar som gjordes var att vi skrev om och förklarade lite om det här mål för det geografiska området. Att vi behöver ha mål för det geografiska området men vi har inte ensam rådighet över det så vi kan inte styra över det helt. Ett förtydligande av uppföljning och ansvar. Ändringar i miljöbedömningen som är i slutet av planen. Och att ta med en uppskattning av kostnader och resurser för olika åtgärder. Den var också då i det här skedet ute på nämndsremiss. Så nämnderna fick göra medskick och då hade ju tjänstemännen på sin nivå suttit och varit med och petat men nu var det uppe i nämnden man fick titta på det. De stora medskicken där var bygg- och räddningsnämnden la till ett antal åtgärder för de hade inte gjort det innan. Och miljönämnden och tekniska nämnden trycker på att man behöver stöd i det här arbetet och att man behöver medel för att kunna genomföra vissa av åtgärderna. Så landade vi i den slutprodukt som ni är här för att besluta om idag. Den här planen, när man jämför med den förra energiplanen, är lite enklare och lite mindre omfattande. Men vi tror att den kan vara med och förändra mer. Det är en väl förankrad strategi och plan med åtgärder som är anpassade efter de resurser som vi har. Det ligger fokus på kommunal verksamhet, fastigheter, transporter, krav i upphandling. Och åtgärderna som jag sa är framtagna av förvaltningarna själva i workshops och att man har fått vara med och påverka och skriva mitt i processen. Planen följer de nationella målsättningarna och den regionala planen som vi har. Och sen har vi ju, fokuset ligger ju mycket på energibesparingar i lokaler och transporter. Och nu går vi ju in i en period där vi har stora besparingar framför oss. Och det här är områden där man ser att man både kan spara på energi, klimat, miljö och pengar. Så det harmoniserar väldigt väl. Det var de bilder jag hade, så då får ni ställa frågor. Då ska du ha tack och jag lämnar ordet fritt. Tony Andersson, varsågod. Nu hörde jag inte. Ja, men visst. Det är syftet. Mats. Tack Åsa. Och tack övriga som också har jobbat med det här för att, som du själv säger, ni har hållit på lite över 2 år på tjänstemannahåll
och det har inte varit lätt. Och vi vet ju själva att vi inte är lätta att göra med den här församlingen. Så jag hoppas att den här går igenom idag. Och jag tänker hålla mig lite övergripande och inte gå in på detaljer, utan jag tänker bara ha lite reflektioner över just energi- och klimatstrategin. Ingen kan ju komma undan att det här är ju samtalsämnet idag. Energi och klimat, alltså det rör oss hela tiden. Vi ser effekter på det. Vi ser temperaturstegringar det pratas om, som sker globalt. Vi ser nederbörd som sker. Vi ser vattennivåer som ökar, kanske inte just här i Mjölby, men vi ser vad som händer globalt. I Sverige ser vi de här påtagliga väderfenomenen, ja, egendomliga väder. Vi pratade om det senast på FAMI idag. De här 100-årsregnen och 10-årsregnen som infaller, som vi inte, ja, de kommer väldigt lokalt. Och det här finns ju olika teorier om också. Det heter ju att det är jordens egna cykler. Det är vissa som kör den tesen. Ja, jag säger inte emot den heller. Det gör nog ingen, för vi har sett det. Forskarna säger ju att jorden har olika klimatförändringar. Och jorden kan hantera det här ganska bra. Men att luta sig tillbaks till att det här är ganska normalt, det är jordens sätt. Ja, det är ganska cyniskt i min värld. Och att avvisa frågan ganska lätt. Vi har ett stort ansvar i det här. För att människan, sen vi kom till, så har vi brukat jordens resurser. Om jag börjar i den simpla änden som kol och olja, när vi hittade områdena för det, så var det ju jättebra. Industrin kom igång, järnväg kom igång. Vi använde de här resurserna för att få ett välstånd. Och vi visste inte riktigt vad det här skapar för konsekvenser, för det kunde vi inte veta. Men sen börjar ju då, alltid ligger några i framkant, miljörörelser har alltid funnits, man ser saker och sen påverkar, börjar forska, så ser vi att ja, människan sätter ju avtryck. Det är vi som späder på det här. Och om jorden nu klarar själv att reglera det här, så kanske vi ska hjälpa jorden lite då, inte bara öka och öka och skylla på det. Sen vet vi också att våra resurser är ju inte oändliga. Så jag vill inte skylla på våra tidigare generationer. För de gjorde inte det här medvetet, utan det var egentligen okunskap. Och från okunskapen kommer sen medvetandeheten och att man börjar, ja, ett uppvaknande som vi pratade om förut. Oj, det är vi som späder på det här. Och sakta men säkert, under ett antal tiotal år, så har ju de politiska besluten kommit till det här. Och de finns på globala nivåer, de finns på EU-nivå som rör oss. Nationella nivåer som Åsa var inne på, och nu är vi inne på det lokala spåret för Mjölby kommun. Och det siktar ju på 2045 då, det är noll nettoutsläpp i atmosfären. Jag tycker det är ganska kul det där med atmosfären, för vi kan släppa ut, men vi ska ta hand om det, och det tycker jag är jättespännande. Ja, det måste vi förhålla oss till. Vi kan ju liksom inte sitta här i Mjölby, nej, men det struntar vi, det kommer att kosta en massa pengar. Det går inte, vi måste alltså agera i det här. Och det här är ett jättebra material som är hjälp till både oss som politiker och till förvaltningar och nämnder. Och om man kommer tillbaka till det här, det vi gör, det kanske är det lilla strået. Så vi kan tycka att det här är ju inte mycket. Vad gör det globalt när vi tittar på tredje rikets länder, u-länder och sånt? Det kanske är där vi kan satsa pengar. Ja, jag säger inte emot. Jag är för att vi kanske på sikt måste vi hjälpa de här länderna. Men vi är inte där. Det kan inte vi i Mjölby fixa faktiskt. Men vårt lilla strå är tillsammans med 289 till strån, det blir Sverige. Det är en liten hög. Och fortsätter vi så, så kommer vi göra avtryck. Gamla plan och strategin var från 2011, så Åsa. Den påbörjades för knappt 2 år sedan, lite mer, som jag förstår när du förklarar här. På tjänstepersonsnivå. Det har varit nätverk, det har diskuterats. Det har varit lite på förvaltningar, det har varit på nämnder, det har varit på partiremisser. Och när vi diskuterar det här, Runar, i vårat handslag, så har vi olika synsätt på det här. Väldigt mycket olika synsätt, både ideologiskt och hur vi känner och tycker. För det är mycket känslor, vill jag påstå, i miljön också. Så har vi kommit fram till att det här tycker vi är bra. Och det har varit väldigt intressant, för vi har en förmåga
att börja diskutera ordval, och vi ska flytta kommatecken och såna här saker som har en betydelse för just mig, för att jag ska förstå det här. Men vi har en förmåga att hamna där. Och till slut tyckte jag då att nej, men nu får det vara bra, va? Nu får vi la sluta böja på de här kommatecknen fram och tillbaka. Vi måste starta, vi måste köra. Och där befinner vi oss nu. Men jag måste ju också bara, alla partier, nämnder och förvaltningar har kommit in med ett remissvar, men inte Vänsterpartiet. Har Vänsterpartiet inga synpunkter på miljön? Varken globalt eller lokalt eller nationellt. Franco kanske kommer att kommentera det. Jag tycker bara det är intressant att man tar så lätt på frågan. Som Åsa var inne på, det här ska bli fokusområden där kommunen har stor rådighet. Det var ju miss med den förra planen. Här kan vi själva med politiska beslut och tjänstemannadelegationer sköta mycket av det här. Och det är redan 2023. 2023, det är ju 3,5 år, så är det året färdigt. Då ska vi förhoppningsvis klara det här. Det är tufft. Men det ska vara tufft. För det är ingen som gör det åt oss. Och geografiska området 2030. Ja, vi kan ju inte påverka Toyota, Vädersverket speciellt mycket. Men däremot så kan vi informera. Vi kan finnas som ett stöd. Vi kan inspirera. Och vi kan påverka. Och det är det som jag förstår intentionen med det här som Åsa och de har jobbat fram och som jag står bakom fullt ut. Det här ser jag också som ett huvuddokument som Åsa och de har sagt förut när de varit i kommunstyrelsen. Under det här har vi policy för resetransporter och fordon. Vi har avfallsplaner, vi har fastighetspolicy som går fram. Kost- och måltidsplan ingår i det här. Översiktsplaner, hur bygger vi vårt samhälle? Vi ska bygga Mantorp runt, säger vi, för att vi ska ha nära till pendeln. Jag avslutar med att yrka bifall till antagandet av nya klimat- och energi- och klimatstrategin. Ordet går till Mats Allard. Ja, den här klimatplanen är ju naturligtvis jättebra, men den kan bli lite bättre tycker vi då. Så att vi har några yrkanden. Några förbättringsförslag som vi lyfter fram då, och en sak jag saknade där du var inne på så här var ju det här med upphandlingar, noterade jag, och även fastigheter, men jag hittar inte riktigt några tydliga styrningar, inte minst då när det gäller då inte bara energin utan även hur man då stärker då själva klimatkraven i upphandlingen. Vi vet idag att till exempel träråvaran då, jämfört med betong, har en väsentlig skillnad om man bygger fastigheter. När det gäller CO2-utsläppen då, eller påverkan på CO2-utsläpp. Det handlar alltså om kanske 40-50% lägre CO2-utsläpp om du bygger en fastighet i trä jämfört med att bygga betong då, under betongprocessen eller under byggnadsprocessen. Och att inte på något vis det här tydliggörs tycker jag är en svaghet i det här. Nu ska jag säga att vi ska ta in det i fastighetspolicyn, och då blir det en jätteviktig att följa upp att det verkligen ligger med där. Jag tittade på bostadsbolagets beskrivning här. De hade en siffra jag fastnade för. Det står alltså med era handlingar här, va? När det gäller årliga koldioxidutsläpp från ett fiktivt bostadsföretag här, så släpper betong ut 8837 koldioxidekvivalenter per år. Trä släpper ut 3. 8837 jämfört med 3. Alltså det är så natt då, va? Den globala cementindustrin idag, de har lika stort CO2-utsläpp som hela världens flygflotta. Alltså det är en enorm påverkan. Jag läste om ett hus uppe i Sundbyberg. Man har byggt ett flerbostadshus, ett stort flerbostadshus då, i trä. Då. Det är bara stommer innehåller 1250 kubikmeter. 880 000 kilo koldioxid binder här inne. Så att jag saknar den oändliga resursen trä. Alltså allt vi tar ovan jord är oändligt, Mikael Kristoffer, va? Och allt vi tar under är ändligt. Ta med det, va? Med anledning av det så har vi några yrkanden till klimatstrategin då. När det gäller 5.1 och mål för geografiskt område vill vi ha en punkt som heter maximera koldioxidupptaget i växande träd och övrig växtlighet genom att aktivt brukar och trädplanteringar. Det står fel i KS där. Så trädgårdsplantering, men trädplanteringar på Mjölby kommuns eget markinnehav, för där har vi rådighet. Och det gör vad det gör.
På 6.1, rubriken ska vara energi- och klimateffektiva fastigheter. Då står det bara energi, fokus är bara på energi. Och det, tittar man på under regional samverkan så ingår ju även klimat och lokala bostäder. Va? Fastighetspolicyn vi har tidsatt, och det uppdraget tror jag Dag redan har fått i och för sig. Va? Men särskilt ska man då tydliggöra materialets klimatpåverkan. Sen tycker jag att man ska stryka sopsaltning. Vi tycker inte att ekonomin står i paritet till nyttan där. Sen är det bråttom som Tony var inne på. Det måste hända något. Va? Vi har ju till 2023. Så därför vill vi också se en prioriteringslista. De fem viktigaste åtgärderna ligger inne. Och de som ger mest effekt på att sänka koldioxidförbrukningen. Så jag yrkar på att vi lägger till de här punkterna till klimatstrategin. Då går ordet till Kristoffer Sjögren, Miljöpartiet. Tack herr ordförande. Kära kommunfullmäktige ledamöter, åhörare, Åsa. Tack för en jättebra dragning. Och tack för ditt fantastiskt viktiga arbete och ledningen av att ta fram den här nya energi- och klimatstrategin. Jag tänkte när du ställde några frågor så tänkte jag så här, ja, ska vi vi förutsätter jag har läst och frågat dig innan vi står här idag och har fått svar på alla eventuella funderingar. Så jag hade inte heller förberett några särskilda frågor till dig, men jag ville passa på att säga tack i alla fall. Utan nu ska vi då förklara varför vi gärna ser att den här röstas igenom idag. Och först och främst kan jag ju säga att jag tycker alltid det är fantastiskt kul som miljöpartist att gå upp efter moderater och socialdemokrater som båda deklarerar hur bråttom det är i den här frågan. Liksom Tony var inne på så finns det ju en miljörörelse någonstans i grunden som har drivit på den här frågan i många decennier. Jag kan inte ta cred för det själv naturligtvis eftersom jag inte ens var född då. När det började. Men det har funnits pionjärer även de här frågorna, precis som välfärdsutbygget fanns det pionjärer från en viss rörelse. Jag är som sagt väldigt glad av att vi äntligen står här och kan fatta beslut om det här idag. Det har ju dragit ut lite på tiden, tanken var väl att vi skulle fatta beslut redan i slutet på förra året. Men som sagt, mycket synpunkter finns det och det är ju för att vi vill att det ska bli så bra som möjligt naturligtvis. Och jag kommer säga någonting ganska kontroversiellt nu kanske. Och det är väl att jag tycker inte att den här planen är superambitiös. Och jag tror att Åsa gjorde en jättebra dragning själv om varför. Om man jämför den med den planen vi hade sedan tidigare så var den superambitiös. Inte heller kan jag säga att den är superambitiös jämfört med Miljöpartiets ambitionsnivåer heller. Men den är däremot realistisk. Den är genomförbar. Och kanske inte framförallt med tanke på den ekonomiska situationen och corona som vi står inför nu. Sopsaltning tog det upp här. Det ska ju gynna ett ökat resande med cykel naturligtvis. Alltså allting är ju en avvägning mellan vad man kan och vad man vill göra. Så är det. Och vi i Miljöpartiet är ju visionära så tillvida att vår framtidsbild av Sverige är en bild av ett samhälle som kanske inte måste fungera eller bör fungera som det gör idag i alla avseenden. Vi har en systemkritisk grund. Vi tänker att det måste gå att göra saker smartare och bättre än vad vi gör idag, även om vi kan tycka och vara förnöjda med det vi har. Och mycket rör ju miljön naturligtvis. Mycket rör också den mänskliga livsmiljön och hur vi mår som människor och individer. Och även i det här avseendet så är det så att även om vi har en visionär slutbild för vart vi vill nå så måste vi också vara realister. Vi inser ju att vägen framåt mot framtiden måste gå i balans med nutiden. Vi kan inte bara köra på och hitta på nya lösningar som inte är förankrade eller beprövade. Då vi måste ta små steg på vägen mot ett slutligt mål. Och den här planen fungerar på så sätt att vi kommer igång med arbetet, vi får ett strukturerat arbete och ett samlat arbete. Ett arbete som vi kan mäta och följa. Men det är också som mina kära kollegor Moderaterna och Socialdemokraterna säger, det är bråttom. Det måste vi ändå understryka. Det är inte så att vi har mycket tid kvar och
i den här tiden av kris och pandemi så glömmer vi kanske bort den våg av utmaningar som väntar oss med klimatförändringarna. Den här pandemivågen och ekonomiska krisen som vi ser nu är blott en förvåg. Alltså det är en tsunami som väntar oss i utmaningar. Om det blir som forskarna säger. Om vi inte når de här 2-gradersmålen som vi pratar om och pratat om länge. Då är jag rädd att hur ambitiösa vi än är och hur innovativa vi än är så kommer det vara svårt att se det här samhället vi lever i nu kunna kvarstå. Vi pratar om att återgå till normalläget. Är det verkligen det vi vill? Vad är normalläget för normalläge om det inte är hållbart? Så, vad kan Mjölby göra för att motverka den här globala utmaningen? Jag får ofta höra det från mina politiska vänner att Mjölby är ju en fjärt i havet, nu uttrycker jag mig lite barnsligt, men det är klart att vi är en liten, liten del av helheten. Men Tony sa det, ett halmstrå i en höstack, eller en halmhög, jag vet inte hur man säger. Vi är en lika viktig del som alla andra. Och man ska sopa framför egen dörr. Vi sitter i samma båt. Det finns många metaforer man kan dra. Men om vi inte gör vårt för att bidra till en energiomställning och bränsleomställning som är en del av nationens och en del av världens, då kommer vi till slut att stå handfallna inför en förändring som vi inte kan påverka. Så jag anser att den här strategin behövs och den är adekvat och den är rimlig. Och därför så stöttar vi Miljöpartiet fullhjärtat, helhjärtat denna energi- och klimatstrategi. Och vi ser fram emot att förtydliga de specifika delar som inte tas upp i den här, som vi pratar om, fastighetspolicy och så vidare. För att precis som Mats inne på så är naturligtvis träbyggnation och hur vi energisätter våra byggnader någonting som framförallt kommer framgå i den policyn. Det förväntar jag mig och det kommer jag också driva själv. Men med det sagt så yrkar jag bifall till liggande förslag, majoritetens förslag till energi- och klimatstrategi för 2021-2023. Tack. Birgitta Gunnarsson har ordet. Under tiden kan Runa Röman, Frankos Insikt, Tobias Josefsson och Cecilia Burenby förbereda sig på sina inlägg. Tack ordförande, fullmäktige. Att ha en strategi för hur vi vill förändra Mjölby kommun och faktiskt i det långa loppet världen känns väldigt bra. Och genomförandet har tagit lite tid men nu är den väl genomarbetad. Och det känns som alla faktiskt är med på tåget. Under coronatiden så har man tydligt sett bland annat i Kina och i andra länder att man faktiskt för första gången på många, många år ser himlen bland alla höghus. Alltså det gör någonting, det går att förändra. Men det är först när vi har stannat hemma, inte åkt så mycket med bilar, när vi har fått en helt annan situation, det är först då man ser att det gör skillnad i hur vi lever. Och jag tycker att kommunerna, alla kommunerna, och om det nu är ett halmstrå eller grässtrå så spelar ingen roll, för det är 290 stycken som gemensamt kan ta och få lite kraft i de här frågorna. Vi är ju bland annat en ekokommun och vi har projektet Östgötautmaningen, så vi har jobbat eller vi jobbar med frågorna. Och då ska vi vara en fossilfri kommun till 2030. Så visst brinner det lite knutarna med vad vi vill göra. Strategin är ju åtföljd av målen och av de här olika 7 genomförandeplanerna. Och det är där som vi ligger rätt till tycker jag. Där förvaltningarna har varit med, där man vill göra ett arbete. Och vi har högt uppsatta mål, men det jag gillar bäst är det som ni sa förut, de är faktiskt ganska realistiska. Och det är det som det är då som först som det kan bli verkstad. Den andra var för svår, för otydlig och då händer inte mycket. Nu har vi en realistisk plan och den ska utföras. Tack. Runa Röman. Tack ordförande, fullmäktige. Det är roligt att höra Kristoffer få glänsa lite grann inom sitt favoritområde här.
Absolut. Jag vill börja med att yrka bifall till klimat, energi- och klimatstrategin. Jag vill också passa på att nämna några reflektioner kring det här arbetet och den produkten som vi har nu som vi ska fatta beslut om här idag. Det är ju en strategi till att börja med och den talar ju om vart vi ska och hur vi ska ta oss dit. Sen ser vi också att den är uppbyggd av en mängd olika arbeten som ska startas upp som egentligen kommer att tala om hur vi ska ta oss dit. Så att det är ju inte på långa vägar, Kristoffer, en färdig produkt där. Jag vill inte förstöra ditt glädjerus här, men det är rätt mycket jobb som kvarstår. Man kan väl fila på den här fram och tillbaka, så jag är väl lite grann inne på det du säger också, Tony. Vi måste komma till skott någon gång i det här och mycket kommer att ändras under resans gång. Alltså alla dessa arbeten inom de här AB-gruppen och så vidare är en mängd olika arbeten som kommer göra att det kommer rinna en hel del vatten under broarna. Så vi kommer både bli klokare och hitta olika former och lösningar för hur vi ska göra det här. Jag är däremot skeptisk till de målsättningarna som ligger. De är ganska tuffa. Vi har 2023, vi har 2030, vi har 2045 och det ska vara nollvision på fossilfritt. Och jag tror att tanken är god, men jag har lite svårt att se att vi kan vara så fasta i att säga att vi når de här då när vi har så många arbeten som ska starta igång, som ska tala om hur vi ska komma dit. Om vi sen lägger till den ekonomiska situationen som vi har nu, åtminstone inledningsvis ett tag framöver, så kommer det krävas ganska tydliga avvägningar mellan vad vi lägger pengarna på. Det är också en utmaning i det här arbetet. Jag tror det är väldigt viktigt, det som du nämnde här tidigare, att vi måste kanske väldigt tidigt titta på vad kan vi hämta hem för ekonomiska vinster i det här miljöarbetet. För då tror jag också att vi lättare vågar satsa på de här miljöåtgärderna om vi ser att det här kan vi hämta en sak på. Det tror jag är viktigt och det är viktigt att tydliggöra. Och jag tror det också är viktigt att vi får en tydlig agenda. Och sen gäller det ju att styra i det här. Det gäller ju att väga mellan energisatsningarna, eller miljö- och klimatsatsningar kanske ska säga, kontra kraven på kärnverksamhet och effektiviseringarna där. Det är en utmaning att navigera fram i det här. Jag tycker den är i sin helhet bra utifrån den utgångspunkten att det är mycket arbeten som ska göras i det här. Då är det svårt att liksom vara heltäckande från nu. Så jag tycker den duger det formatet blir. Men det ska bli intressant att följa det här. Men jag vill redan nu lämna en liten skepsis till att vi går i land med de målsättningar. Jag tror tyvärr det kommer att skjutas lite på framtiden. Kristoffer. Tack. Replik, Kristoffer Sjögren. Märkte det. Vi uppfattar att Birgitta Gunnarsson yrkar bifall för Centerpartiets räkning. Ja, precis. Jag förmedlar det här för samtliga. Replik på Runar Öhman, Sverigedemokraterna. Och jag tänkte också passa på att lämna en kort replik till Mats, för jag glömde faktiskt göra det förra gången. Och som du säger, Runar, så är det här naturligtvis början på början lite grann så. Det var också därför jag var noga med att säga att jag den är inte, alltså, det låter ju fel att säga, den är inte superambitiös den här planen. Det krävs mycket för att komma igång när man står på noll eller minusvärden. Som sagt, vi har inte ens koll på vad vi har för energiförbrukning i vår egna fastighet, vilket jag kan finna är fullständigt absurt, rent ut sagt. Och det är ju också så som det är. Alltså en investering för en ny fastighet till exempel, om den energioptimeras så är ju det också en ekonomisk investering långsiktigt. Så jag tror inte att mycket av det som gör mest nytta i de här fallen är någonting som vi behöver stå tillbaks på. Så att vi ska ändå och våga göra de investeringarna helhjärtat så att vi verkligen tjänar på det i längden. Det är centralt här. Så att jag hoppas och tror att vi kommer kunna göra stora steg framåt med den här strategin och att vi kommer kunna framförallt följa upp det och ställa krav på om det inte blir så. Det är i alla fall jag mån om att göra. Och ska sägas att jag tror att det, med de här utmaningarna är absolut centralt att vi får stöd statligt ifrån. Och det har man också tagit initiativ av från regeringens håll att ge investeringsstöd för energioptimering och andra typer av investeringar. Och då sånt måste vi kunna dra nytta av. Och framförallt uppmanar jag oss alla att i våra egna partier driva på den här frågan på riksnivå. För det är någonting som kommer behövas.
för att vi ska kunna nå de nationella mål som finns. Det är ingenting som kommunerna kan stå lämnade själva att göra heller, precis som med alla andra utmaningar. Och när det gällde Mats kommentar kring oändliga resurser och så måste jag då ändå, jag vill inte sätta krokben för mig själv. Trä är en jättebra resurs och den är naturligtvis inte oändlig heller, men den växer ju betydligt bättre än kol i alla fall. Det tar lite längre tid för kol att bildas. Men vi är skyldiga att också göra och alla uppmärksamma på att den svenska träresursen är ju inte oändlig heller. Framförallt inte om den ska användas till både biobränsle och träproduktion av olika slag om hus och sådär. Så att det måste ju också naturligtvis göras hållbart, precis som alla andra resurser. Men däremot så är det ju som du säger, klimatsammanhang en väldigt effektiv resurs att använda vid byggnation för att lösa de här utmaningarna på kort sikt. Och det var väl det jag ville säga. Tack så mycket. Mm. Tack för den 2 minuters repliken. Lite drygt. Jag vill påminna också om att repliker kan bara gälla närmast föregående talare. Svar på replik, Rune Röman. Tackar ordförande. Nej, men alltså, vi menar nog samma sak, Kristoffer. Det var ingen diskrepans som jag uppfattade där. Jag vill ta ett exempel med det här med lite grann tydliggöra vinster. Jag har i kommunstyrelsen ganska länge när man har varit från tekniska och redogjort för energioptimeringar. Hur mycket har vi hämtat det hem i det här? Och det har jag hittills aldrig egentligen fått något bra svar på. Och det är det jag menar. Vi måste bli bättre på att kunna hitta vinster i energioptimeringssatsningar till exempel. Det, och i alla andra delar så att vi ser vad vi kan hämta igen på det här. För då tror jag det finns en ekonomisk rimlighet också att kunna köra på i den här andan. Har vi inte det, då kommer en osäkerhet in och vi vet inte riktigt när vi ska prioritera mellan andra områden. Tack. Franco Sinsik, varsågod. Tack, fullmäktige. Alltså, jag gillar egentligen inte strategier som inte blir verklighet. Det är det som, alltså mitt intresse för strategier som ligger i form av pappersbuntar och sånt, det är väl inte så stort. Det ska jag erkänna. Men däremot så har jag ingenting emot att man tänker i energi- och klimatstrategi, för det tror jag att vi behöver. Så där fick du svar på den frågan. Och jag, både du och jag har ju suttit ett antal år i kommunstyrelsen och vi har ju haft en klimat- och energistrateg i Erik Westerberg och lämnat över sådana grejer till honom. Och han har drivit sådana frågor. Så att jag tycker det är viktigt att vi också lite grann nämner det som Runar var lite inne på. Att ha en energi- och klimatstrategi för att få det att bli verklighet, det kostar pengar. Det kostar uppoffringar i ekonomin. Det går, alltså vi har ju haft den här klimatstrategin förut och jag vet någonstans att vi ställde frågan om det här inriktningsbeslutet med att man skulle ha solceller på nybyggnation som vi gör i kommunen. Det har blivit noll. Det låg i mig i strategin antar jag. Så att nej, jag tycker att det ska finnas en energi- och klimatstrategi. Ja, men se till att det blir någonting av den. Annars blir det bara ett dokument som ligger. Bifall till. Tobias Josefsson, Liberalerna. Ordförande, fullmäktige. Den energi- och klimatstrategi som vi ska ta beslut om idag är en bra strategi. Den har tagit ganska god tid på sig att bli bra, ärligt talat. Men det har det varit värt utifrån den slutprodukt som vi faktiskt har framför oss idag. När strategin är nödvändig för att vi ska kunna skapa en hållbar framtid, både för oss själva och för kommande generationer. Att peka på andra och gnälla på att de inte gör det de ska. Att säga att de inte gör tillräckligt.
Att säga att det som vi i Sverige och Lilla Mjölby gör, det spelar ingen roll. Det är ganska irrelevant i det här sammanhanget. Det är genom handling som vi når förändring, genom att faktiskt göra saker. Föregå med gott exempel. Och en av de viktigaste principiella förändringarna som vi i Liberalerna tillsammans med likasinnade här i fullmäktige har fått igenom i det här strategidokumentet, det är att kostnaden för olika insatser anges. Det är ganska stort. Jag har aldrig sett det i ett strategidokument förut. Sen har jag inte varit med jättelänge heller i sammanhanget. Men det är väldigt lätt att i en strategi bre ut texten, använda fina ord och formuleringar. Men vad betyder de i nästa steg? Det var vi inne på lite med föregående plan och strategi. Vad blev det av det sen då? Vad hände? Vad är det som blev gjort? Vad kostar det? Och här konkretiserar vi faktiskt vad orden innebär i den här strategin. Och att sätta ett pris på olika insatser, det gör det möjligt att bedöma hur effektiva de är. Inte bara vad man ska uppnå, utan vad det faktiskt kostar. Och de två tillsammans gör att det blir väldigt, väldigt mycket lättare att prioritera mellan olika insatser. Vad ska man göra först? Vad får man mest pang för pengarna i sammanhanget? Och det är det här sammanhanget nytt. Och det hoppas jag verkligen att vi tar med oss även i kommande och liknande strategier framöver. Att ha med kostnadsperspektivet, se till att det faktiskt blir mer konkret där det är så möjligt. Så därmed bifall till förslaget om att anta energi- och klimatstrategin. Cecilia Burenby, varsågod. Bra, tack för det. Jag vill egentligen börja med att tacka. Jag vill tacka alla som har varit med i det här arbetet på tjänstepersonsnivå, i partierna, i nämnderna, i förvaltningarna. För jag tänker mig att när det är många som är engagerade och när många har varit med i processen, det lägger ju också förutsättningen för att det faktiskt kommer att bli någonting gjort nu. Men jag är också lite glad för att Åsa sitter här och inte är helt skallig. För även om det måste vara inspirerande att få jobba med en fråga där människor har mycket synpunkter, så vet jag att du ibland har slitit ditt hår lite grann, så att jag är glad att se att det inte har gått så långt. Men jag tänker, vi pratade om att i coronakris eller när vi är i svåra ekonomiska situationer, det är då vi är som mest kreativa. Men jag tror faktiskt också att det gäller i klimatfrågan. Vi är så pass långt gånget i den här frågan nu internationellt. Jag tror att vi kommer att bli kreativa, för det hänger hela vår existens framåt på. Och ni har varit inne lite på det förut. Att då säga till våra barn och ungdomar att någon annan borde göra det, eller det har inte så mycket betydelse för med mitt halmstrå. Alltså det kommer inte de generationerna att köpa, och det tycker jag är bra. Det ska vi göra någonting med. Sen tycker jag att Åsa har tagit det här arbetet på helt rätt sätt. Fundera på vad var det som inte blev så bra med den förra. Ta lärdom av det och fundera på. Och jag kan gissa på att när du hade tittat på den där första och tänkte på att det blev inte så mycket, hur kan jag då få action i den nästa? Så ta vara på det som vi själva kan faktiskt göra någonting med, tycker jag är helt klockrent. Så jag yrkar också bifall till förslaget. Annette Olsson, varsågod. Tack, herr ordförande. Jag håller ju med alla andra som har varit här uppe att vi behöver ha en energi- och klimatstrategi. Det är nödvändigt. Och att den också då ska luta sig emot Agenda 2030. Därför att alla strategier, policies, planer som man tar i både kommuner och regioner ska ju ha Agenda 2030 i botten och de 17 målen. Det är jätteviktigt att hela tiden tänka på det. Alltså det är jätteambitiöst. Jag var med faktiskt då i maj, stod det var 2018 då, när vi var i Folkets Park, den här första träffen, och när vi spånade politiker där, och det var jättespännande.
Och det är alltid bra när man kan dra ner på sådana här strategier ifrån då, om det var 65 sidor, den du har där, den gamla, till att den ska bli då enklare, det ska vara mer kvalitet i det. Men en fråga, du frågade om frågor förut, om vi hade några, och jag har en fråga, sen har jag lite mer att säga då. Men det var ju en åtgärd som heter D4 som man hänvisar till i mål, och den finns inte med i genomförandeplanen. Det slutar på D3, i den som är i handlingarna. Sen vet inte jag om den finns med sen. Men kolla upp det, och det var ett par stycken av remissvaren som hade noterat det. Så annars så får man stryka någonstans eller lägga till någonstans. Sen tycker jag att alltså den här genomförandeplanen är ju så lång. Jag hade alltså hellre sett att man tagit en strategi och därefter utifrån den strategin gjort handlingsplaner. Därför att då hade det blivit mer konkret, tycker jag. Så det är lite tråkigt att man har liksom satt samman det. Jag har faktiskt varit inne på att yrka avslag på den här, därför att jag ville att man helt enkelt skulle göra det på det sättet. En strategi där och sen handlingsplan utifrån den. Men jag gör inte det, jag ska inte bråka på så vis. Det viktiga är att jag får säga att jag tycker så i alla fall. Men tänk på det här med genomförandeplanen som flera har sagt, för att det kostar ju pengar och det har man redovisat. Men nu är vi i juni 2020 och väldigt många av de här genomförandepunkterna skulle alltså vara utförda 2020-2021. Och det som några har sagt, det finns ju inte möjligheter om inte flera av de här redan är påbörjade att göra det. Så att man har varit lite väl optimistisk, tycker jag, när man har satt den här tidplanen. Och det kommer att kosta pengar, och är det med i budgeten, i budgetarbetet då för 2021 till exempel. Det är vissa, ja, de synpunkterna har jag, men bra att det blir taget en sån här strategi, och jag hoppas att man gör uppföljningar kontinuerligt, vad som är gjort och vad som ska göras. Men jag yrkar bifall, men med Moderaternas tilläggsyrkande. Jag uppfattar att det var mer ett observandum du riktade till Åsa än en direkt fråga. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Jag behöver inte ha svar. Nej. Mm. Nej, men jag kan ju fråga Åsa om det är någonting i diskussionen här som du vill kommentera. Nej. Då har jag ingen mer av. Det har jag visst, för nu kom Tony och begärde ordet. Mm. Nej, men jag måste ju påtala att vi gör ju saker. Fast vi kanske inte gjort det i den takt vi ska göra. Så vi står ju inte på ett blank blad. Alltså vi har ju haft det med resurseffektiviseringar på gatlampor. Det är ju väldigt litet. Men vi har fjärrvärme i Mjölby kommun. Det var vi ganska tidiga med faktiskt att satsa på, att våga satsa på det energibolaget då, som Mjölby var övervägande majoritetsägare i då. Och nu har vi ju faktiskt förmånen, man får uttrycka mig så, att vi har en majoritetsägare som har som vision att bli världens resurseffektivaste region. De är majoritetsägare i energibolaget nu. Det installerades en rökgaskondensor till den här eldningssäsongen. Reducerar kostnaden med 25%, eller också väljer man på att vi får ut 25% mer energi för samma bränsleinförsel. Vi har bara fossilfritt, om vi kallar det så, i våran bränslemix. Vi startar med lite olja. Senast i torsdags så hade vi ett inriktningsbeslut att senast 2025 ska vi vara helt fossiloljefria även vid uppstart. Och även vid nödkraft. För stannar alltihop där så måste vi någonstans starta upp någonting. Det finns nere på Industrigatan idag. Föråldrat går på ren eldningsolja. Alltså det är ju inte bra. Men nu snackar vi nödkraft. Men även där siktar vi på. Och där också investeringar. Vi diskuterar nu hur ska vi klara det här. Sen fjärrvärme var jag inne på. Och det vet ju vi. Kommunen har ju ett inriktningsbeslut.
Alla lokaler som vi kan ansluta fjärrvärme till ska vi ha det. I nödfall värmepumpar. Solceller Franco har vi ju på två anläggningar, det vet ju. Birger Jarlshallen och på omklädningsrummet på Södra. Så det har vi. Mm. Ja, tack för mig. Jag ser fram emot det här. Är det nu någon ytterligare som önskar ordet? Om inte är vi redo att fatta beslut. Svaret var jag. Jag uppfattar att det finns två förslag till energi- och klimatstrategi. Dels kommunstyrelsens förslag och dels Mats Allards yrkande. Är det rätt uppfattat? Ja. Svaret var jag. Jag ställer dem då mot varandra. Beslutar fullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Enligt Mats Allards yrkande? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag. Gruppreservation verkar ja. Då har vi ärende 6, fastighetsreglering om Mjölby 40:6 och trucken 1. Varsågod Cecilia. Och ett tack till Åsa för den inledande dragningen. Ja, tack för det. Det här handlar ju om att våran största arbetsgivare i kommunen vill utöka sin verksamhet ännu mer. Det handlar om Svänggatan där uppe där de vill göra en utökning, eller rättare sagt har ju gjort en utökning. Så jag yrkar bifall till förslaget. Någon som önskar ordet? Beslutar vi enligt förslaget? Svaret var jag. Nästa gäller markköp av fall 1:16 och del av Stockeby 1:1. Varsågod. Ja, tack för det. Jag brukar ofta stå här uppe och säga att jag har förmånen att få vara med på många nya klippaband och ta första grävtaget på olika sätt. Och det handlar om att politiker före mig har varit framsynta och köpt in mark strategiskt. Och då har jag sagt att det ska vi också se till att göra detsamma. Det här är ett av dem. Det här är inköp av mark i Mantorp. Det ger oss rådighet över både industrimark, rekreation och eventuellt bostäder. Så jag yrkar bifall till förslaget. Mats Allard. Ja, fullmäktige ledamöter, pressen är borta, åhörarna borta, förutom oss finns på nätet. Ordföranden är kvar på sidan, det är bra. Ja, det är jätteviktigt att du köper din mark då. Det tycker jag också. Frågan är till vilket pris? Jag har tagit del av värderingen, det hade vi inte med på kommunstyrelsen senast. Och det handlar ju om två fastigheter, det är dels i fall, dels i Stockeby. Och när det gäller, det finns ju då en princip att vid expropriering eller intrång så ska man betala 25% över marknadsvärdet. Det har gjorts en värdering. På fall så slutar den värderingen på 4.350.000. Det är alltså marknadsvärdet. 25% upphörde drygt 5,4 miljoner. Va? Det som vi föreslås köpa det för är 7,4 miljoner. Det är alltså drygt 2 miljoner över det här påläget. Eller 70% över själva värderingen. Mm. Ja. Du kan väl med tveksamhet säga ja till det. Mm. Men jag kommer några frågor på slutet. Sen. När det gäller Stockeby då, så är det ju skogsmark förutom 0,25 hektar åkermark. Och så den är värderad till 280 000 då, den här åkermarken. Så det är ju i sammanhanget inte stora pengar, det blir 70 000 någonting då, om man skulle slutet då. Sen är skogen värderad till 500 000. Vi föreslår köpa den här för 2 255 000 då, åkermarken på skogen då. Det är ju ett enormt pris egentligen för den med 6,5 hektaren som det handlar om. Om jag skulle räkna, ni ska veta det att skogsmarker då i det här länet vi finner oss i, köps för ungefär 648 kronor kubikmeter. Ja, det var inte ungefär exakt. Men det var snittet 2019. Marknadspris då. Bara skog, inga fastigheter, bara skogsmark. Då. Om man tittar på det här. Va? Och vi har alltså en värdering som ligger en bit över där. Då. Den ligger på 785 kronor. Då. Men om man slår ut det här på kubikmeter, jag tänker att det blir över 3 000 kronor. Jag tror det är världsrekord. Över 3 000 kronor kubikmetern. I varje fall man slår ut det. Så att, här sticker det iväg. Jag funderar på varför. Vad är det för värden i det här?
är något strategiskt förvärv när världen inte jag ser? För det är ju, eller är det så att den här förhandlingen har dragit iväg av någon anledning? Ja, att vi inte har varit tillräckligt framsynt eller tillräckligt långt fram, eller vad är skillnaden mellan våra fastigheterna? För att läser man värderingen så är det ju skillnad på hur man värderar skogen på fall respektive, det är inte skillnad på värderingen förresten, det är skillnad på slutpriset. Hur vi värderar skogen på fall respektive Stockeby, så ska jag säga. För värderingen, den är ju ganska stringent och korrekt. Så är det någon som har någon kommentar till Stockeby? Annars så tänker jag yrka avslag på köp av Stockeby och bifall, även om tveksamt, då, till köp av fall. Då. Har du ytterligare en fundering förresten på den? Det står under finansieringsbiten, det står att vi ska få 7 miljoner kronor tillbaka. Bland annat genom tomt för LSS-boende. Och då förstår jag inte hur man räknar i för sig då, om det är så att man tänkte köpa en annan mark då istället. Eller för bygger vi på egen mark så kan det ju knappast bli pluspost då. Däremot så är det verksamhetsmark, va. Men även om vi skulle få tillbaka 7 miljoner så handlar det om att köpa skog för 1200-1300 kronor kubikmeter. Alltså. Dubbelt upp mot ett normalt marknadspris. Då. Mm. Då har Rune Röman begärt ordet. Tack, herr ordförande, fullmäktige. Jag vill instämma med föregående talare och jag vill också påminna om den debatt vi har haft alldeles nyss med en ekonomi där vi drar åt svångremmen. Vi måste tänka på investeringar, vi måste tänka på utgifter. Vi har en energi- och klimatstrategi som kommer kräva pengar. Och sen gör vi då ett sånt här ganska dyrt markinköp. Som ligger långt över, precis som Mats förtjänstfullt redogjorde, så ligger här långt över de här delarna. Och det är klart att vi hamnar i ett underläge när vi översiktsplaner ett område och markägarna ser att här ska kommunen bygga och så åker prislappen upp. Men det här sticker ut lite grann enligt uppfattningen. Och därför tycker jag att vi ska inte förhasta oss in i jättedyra markinköp när det inte är absolut nödvändigt. Den här ligger ju en bit fram i tiden. Så det är ju inte tidskritiskt att vi måste handla in, och det är framförallt Stockeby jag tänker på i det här fallet, handla in den delen just nu. Utan jag tycker det finns en anledning att överpröva prissättningen och ta det här en vända till. Jag vill minnas att på kommunstyrelsen när vi hade de här synpunkterna så nämnde kommundirektören någonting om att vi skulle försöka titta en gång till. Men jag menar, tar vi ett beslut i fullmäktige på den här prislappen så är det väl ingen markägare som går ner utifrån det. Då gäller ju det. Så jag vill yrka bifall till attsatsen, eller första punkten när det gäller fall, men avslag på Stockeby. Tack. Cecilia, varsågod. Ja, tack för det. Ja, man kan ju alltid diskutera vad är rätt pris och när är det rätt att köpa. Man kunde ju önska att det hade funnits möjlighet att köpa den här marken för länge sedan och att vi hade kunnat arrendera ut den eller haft någonting till. Ibland är det inte på det sättet. Det handlar om förhandlingar, det handlar om när någon är redo att sälja marken, när man känner att man kanske har en generationsskifte ibland och det är massa olika. Vi har haft någon tillfälle när det varit ett arv där man hade orealistiska förväntningar på vad marken skulle vara värd. Det finns en miljon olika anledningar till varför ett pris blir det blir och när man kan köpa in. Nu finns det den här möjligheten att köpa den här marken. Samtidigt hade vi möjlighet att köpa ytterligare mark som vi egentligen var intresserade av att även ha. Där vi såg att där var det inte möjligt, priset var för högt. Det låg på andra nivåer än vad det här är. Sen är det ju att exploatering är ju inte riktigt samma sak som det en gång var förr i tiden. Och det är klart, på det sättet vill man kanske inte hålla på varken mot sina medborgare eller mot företagen. Men det är naturligtvis en balansgång. Vi anser att det här är ett pris som man har kommit fram till som är skäligt för att få in och ha rådighet över den utveckling som går precis ihop med den fördjupade översiktsplan som vi har med Mantorp. Är det då någon ytterligare som önskar ordet? Jag uppfattar inte
Allards yrkande som särskilt distinkt för det förutsatt en förklaring, men vi har i alla fall fått ett avslagsyrkande ifrån Runar, så jag antar att det är det du ansluter dig till nu. Ja, det var ju avslag till stocket med beviljning bifall till fall. Ja, nej, det behövs inte, men jag uppfattar att om du skulle bifalla försäljningen av Stockeby så skulle du göra det om det fanns en förklaring. Ja. Varsågod. Ja. För tydlighetens skull. Nej, jag fick ju inga det jag sa var att finns det några strategiska val bakom där som inte jag känner till, och det, jag fick inte något sånt svar, utan det var Cecilia var inne på att vi köper om vi får möjligheten. Och det tycker inte jag till fyllest då, utan jag tycker vi ska avvakta det läget, och därför yrkar då bifall till köp av fall och avslag på köp av stocken. Då noterar vi det som ett avslagsyrkande. Är vi redo att fatta beslut? Svaret var ja. Jag har uppfattat att det finns bifall för köp av fall, och att det är enigt och att det finns ett bifall så ett avslagsyrkande när det gäller Stockeby. Är det rätt uppfattat? Svaret var ja. Jag väljer då att dela, för det är ju två olika säljare, så jag väljer att dela på beslutet i två delar, och jag frågar då fullmäktige om vi bifaller köpet av fall 116. Svaret var ja. Och så ställer jag proposition på Stockeby 1-1. Bifaller fullmäktige köp av Stockeby 1-1? Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att jag bifallit köp av Stockeby 1-1. Reservationer. Ärende 8 gäller Samordningsförbundet Västra Östergötland årsredovisning för 2019. Och där vill jag uppmärksamma er på att vi förutom att ta del av årsredovisningen också behöver ta ställning till ansvarsfrågan. Vi har en revisor här, vi har inte Anna som ordförande i Samordningsförbundet på plats, men Anna-Lena Sörensson är beredd att säga några ord om ärendet. Varsågod. Ordförande och fullmäktige ledamöter, ja, det är ju lite konstigt här att jag som revisor inte ens utsedd av er utan utsedd av regionen föredrar det här ärendet. Men Anna Johansson, som ju skulle ha gjort det, som också är ordförande i styrelsen för det Västra Samordningsförbundet, är ju sjuk. Så jag tänkte ta bara en kortare redovisning, och ni har ju handlingarna också. Årsredovisningen och revisionsrapporten i era handlingar. Men det är ju så som de flesta känner till att samordningsförbunden, de arbetar enligt en särskild lagstiftning. Och syftet är ju helt enkelt att försöka samordna på bästa sätt rehabiliteringsinsatser för de personer som så behöver. Ofta är de som står väldigt långt från arbetsmarknaden och som på något vis uppbär sin försörjning via offentliga medel. Och målet är ju att man ska komma i någon form av egen försörjning. Arbete eller studier eller vad det kan vara för någonting. Man arbetar ju både mot den enskilda individen för att samordna insatser, men också på strukturell nivå för ett ökat lärande mellan de ingående parterna i det här förbundet. Man arbetar också med förebyggande åtgärder och ja, som sagt. Och medlemmarna, det är ju kommunerna som ingår i den västra länsdelen. Det är Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan från den statliga nivån, och så är det regionen. Finansieringen är ju så att de statliga myndigheterna står för 50%, regionen för 25% och sen de ingående kommunerna för 25%. Och Mjölby bidrar med 1 260 232 kronor. Och då kan man ju undra om man räknar fram de sista 32 kronorna, men det är säkert enligt modeller som stämmer. Vad jag förstår så är det en fungerande verksamhet som fungerar enligt de stadgar och regler som är uppsatta. Och man har
i möjligaste mån nått det mål man hade satt upp, nämligen att 50% av de som är föremål för insatser i och samordningsförbundet, så är det 47, hade man ett mål på 50% och 47% har kommit ut i någon form av egen försörjning. Och som sagt, jag ingår i den här revisionsgruppen. Vi har inte haft anledning att anmärka på någonting vad det gäller verksamhet eller ekonomin. Och gruppen föreslår eller tillstyrker att bevilja ansvarsfrihet för styrelsen. Tack. Ja, tack ska du ha, och ordet är fritt. Är vi redo att fatta beslut? Svaret var ja. Och då föreslår jag att vi först konstaterar att vi har tagit del av årsredovisningen och att sen med hänvisning till revisorernas förslag beviljar ansvarsfrihet för styrelsen för det gångna året. Kan det bli vårt ställningstagande? Ja. Svaret var ja. Sen har vi några ärenden som hänger ihop med beslutsfattande per distans, och först har vi ärende 9. Tillägg till arvodets regler för förtroendevalda i fullmäktige. Vill du säga några ord om det, Cecilia? Ja, men det kan jag väl göra, och göra det som en inledning på flera av de punkterna som kommer här efteråt. Vi har kommit in i en situation där den har hållit i betydligt längre än vad jag tror att de flesta av oss inledningsvis i alla fall trodde att det skulle hålla på. Och det handlar med det här med social distansering. Jag tror att det var många som tror att det här försvinner nog. Först kanske man trodde efter en liten stund, åtminstone till sommaren. Åtminstone efter sommaren. Och nu vet vi faktiskt inte hur det kommer att se ut. Vi har haft ett resonemang och en diskussion om att vad har det här för påföljder på demokratin? Vi har ju faktiskt en representativ demokrati i Sverige. Och det gör ju att det är oerhört viktigt att de som är folkvalda faktiskt kan vara med i sitt uppdrag. Och det är ju det de här olika delarna handlar om. Så den första punkten här handlar ju om att man helt enkelt ska kunna följa fullmäktige på distans och få ett arvode för det. Och yrka bifall till det här förslaget. Ordet är fritt. Franco Sinsik, varsågod. Fullmäktiga kamrater, jag har väl ingenting emot de här punkterna, och men jag förstår att de hänger ihop. Och det som förvånar mig, men samtidigt glädjer mig, är ju att man faktiskt kan gå in och göra revideringar i huvudreglementet. Och då tänker jag att det borde väl alltid gälla i så fall om man vill främja demokratin och det politiska arbetet. Så att jag är väl lite bitter, om man nu ska uttrycka sig milt, på att man här faktiskt kan göra revidering i huvudreglementet men inte i andra frågor. Och då syftar jag på vår motion om insynsplats. Så att jag säger inte nej till något av de punkterna där, men jag tycker att ni ska ta med er det nästa gång. Vore jag otålig nu, Franco, så skulle jag be dig hålla det till ämnet. Varsågod, Cecilia. Det är som sagt var inte första gången Franco är bitter över det här, och jag svarar exakt samma sak som jag gjorde då. När vi sätter förutsättningarna för politiken innan, för att vi inte ska kunna få till oss att vi har skapat förutsättningar för oss själva. Det finns tillfällen när vi gör det, och jag tycker att en världspandemi kanske är en sådan händelse som sticker ut lite grann. Är det någon ytterligare som önskar ordet? Om inte, vi redan fatta beslut. Före vi kommunstyrelsens förslag. Så tar jag. Ärende 10 gäller revidering av huvudreglementet. Varsågod. Ja,
Och det här är ju en förändring utifrån det som vi hade uppe förra gången. Vi kan se att det här är någonting som kommer att hålla i sig, och jag har sagt att även om jag inte har någon önskan om att alla våra politiska möten ska vara på distans eller virtuellt, så tror jag att vi även faktiskt när pandemin försvinner kommer att ha ett nytt samhälle där vi använder oss av de här olika delarna på ett annat sätt. Det gör att i den här så vill vi ta bort det här där det står synnerliga skäl, utan att vi kan använda oss av den här. Jag vill också uppmärksamma er på att i kommunstyrelsen gjorde vi en förändring. Vi föreslår alltså att de här mötena kan hållas även vid myndighetsutövning, men inte vid sekretessärenden. Jag vill vara tydlig på det. Samtidigt så uppdagades det att i dagsläget så finns det ingen formell rätt för en ordförande att ställa in ett sammanträde om så skulle behövas. Så där föreslås vi att det även skrivs in i förslaget. Så jag yrkar bifall till det här. Ordet är fritt. Varsågod, Lars-Åke Pettersson. Ordförande, fullmäktigeledamöter, jag vill bara förstärka det här. Det här har vi har resonerat mycket om kring det här och sett vikten av att framförallt våra äldre medlemmar, vi har rätt många sådana, det ska vi ha. Om vi ska se på fördelningen i samhället så ska vi ha många som är äldre som sitter med i vårt fullmäktige och i våra nämnder, och att de ska kunna ha rätten att vara med på möten och kunna delta även under sådana här tuffa tider. Det är jätteviktigt för oss, så att jag yrkar bifall till liggande förslag. Någon nyttiga? Annette Olsson, varsågod. Herr ordförande, jag bara tänkte om du skulle stå med i att-satsen att det är omedelbar justering. Ja, på den här visst, punkten. Ja, men visst, då det kommer, det är förberett. Ja, och jag vet att det är det. Men okej, var det där? Carina, du kanske vill säga någonting om det? Då yrkar jag på att det är omedelbar justering. Då är det noterat. Någon ytterligare? Beslutar vi enligt förslaget? Ja. Svaret är ja. Och beslutar vi då också att paragrafen är omedelbart justerad? Ja. Svaret var ja. Och så får justerarna kanske tåla sig någon 10 minuter efter sammanträdet tills det där är ordnat. Ärende 11 är en ändring i fullmäktiges arbetsordning, deltagande på distans. Upprinnelsen till det ärendet är ett seminarium som fullmäktiges presidier var inbjudna till, som SKR hade, och där man visade på ett antal kommuner i landet som har system för att ha närvaro på distans vid fullmäktige sammanträden. Vi hade SKRs jurister där också vid det här tillfället, och de redogjorde för vad man behövde tänka på när det gäller formaliteter. Och en sak, sådan sak, det är att det bör finnas stöd för det i vår arbetsordning, och det innebär det här förslaget. Och den som har läst noga kan också se att den som vill delta på distans ska ha tillåtelse av ordföranden för att göra det, och att den framställningen ska vara gjord 3 arbetsdagar före sammanträdet. Nu kommer inte jag att tillämpa det där på det viset i det här läget, utan ha en generell dispens så länge den här frågan om covid-19 är aktuell. Däremot är det ju så att när det gäller regelsystemet för deltagande på distans så är ju skrivningarna i lagstiftningen att det är restriktivt. Så därför bör det finnas ett skäl för att man ska göra det, men det blir i nästa steg. Inte så länge vi har de bekymmer som vi har nu. Och som jag sa tidigare, för jag tänker inte repetera de argument som Cecilia anförde, som jag naturligtvis delar, så hade jag tänkt att stämma av det här med gruppledarna för att sen det kan tas över av kommunstyrelsen och kommunstyrelsens arbetsutskott för att processa det vidare. Då har vi länkat över det här initiativet som SKR har haft mot oss som presidie. Jag lämnar ordet fritt. Redan fattar beslut. Följer vi förslaget? Svaret var ja.
ärende 12, partistöd 2020. Är det någon som önskar ordet med anledning av den redovisningen? Godkänner vi dem samma? Svaret var ja. Så har vi motioner och enkla frågor, vilket utgår enligt tidigare reglering av föredragningslistan. Vi har inkomna medborgarförslag, 8 stycken, med ett förslag på hur dessa ska beredas. För var ett för sig, någon som önskar ordet. För förslagen? Svaret var ja. Ärende 15, val och entledigande. Och först har vi frågan om befrielse. Lars Leif, Moderaterna, önskar sluta som ersättare i tekniska nämnden. Och Kristina Landoff, Kristdemokraterna, önskar sluta som vice ordförande i tekniska nämnden. Kan vi bevilja dessa entledigaden? Svaret var ja. Så har vi då ett konsekvensval som ersättare i tekniska nämnden efter Lars Leif, Moderaterna, och där föreslår man Joakim Fransson, Moderaterna. Kan han väljas? Svaret var ja. Nu går det undan. Meddelanden först från Länsstyrelsen som till ny ersättare i fullmäktige efter Pernilla Greibe, Moderaterna, har utsett Nina Stenmark, Moderaterna. Sen finns det också ej verkställda beslut. Kan vi lägga dem där till handlingarna? Svaret var ja. Och sen önskar kommunstyrelsens ordförande informera oss om vår nya kommundirektör. Ja, vi tänkte att det var på sin plats att ändå berätta om processen, och ni har säkert sett i tidningen vem som blir. Kommundirektören är ju en oerhört viktig strategisk person naturligtvis i vår organisation. I Mjölby kommun så har vi en ganska lång process för att bli förvaltningschef eller kommundirektör. Och vi har definitivt inte haft mindre procedur runt den här positionen naturligtvis. Tidigare har vi också haft diskussioner om saker som vi ville förändra, bland annat med egna referenstagningar och annat som har varit med i den här. Den här processen påbörjade vi i december månad förra året, där Yvonne Stolt, som är personalchef tillsammans med en medarbetare där, har hållit i det från tjänstepersonsnivå, där de hade en diskussion med mig hur jag såg på processen. Det jag var tydlig med var att det som ligger till grund egentligen för annons, för hur frågorna ställs till våra kandidater, till hur testningen går, är vilken behovsbeskrivning vi gör när det här ska gå ut. Och då var jag tydlig med att jag ville att alla partier skulle ha möjlighet att titta på det och ha synpunkter och komma in med tankar på hur vi skruvade på det här. Ville också upp en tidsplan på hur det här skulle fungera, och vår tanke var att vi hoppades på att kommunstyrelsen skulle kunna ta beslutet i juni månad, och trots pandemier och annat så höll den här tidslinjen bättre än vad vi hade tänkt oss, och därför gjorde det att vi faktiskt till och med kunde ta det i maj månad och ha det på plats. Vi har använt oss av A, S och B, och för era som, några av er som har varit med länge, så känner ni säkert igen namnet Conny Besterman. Han är den person som har hjälpt oss professionellt så. Vi har haft en huvudrekryteringsgrupp. I den huvudrekryteringsgruppen har det funnits personer från politiken, från ledningsgruppen, från medarbetare och fack som har gått igenom underlaget. Vi såg att vi hade ett bra söktryck. Vi hade runt 25 stycken som sökte tjänsten, och vi hade många som var kvalificerade när vi tittade igenom första. Och Conny gjorde ju en grov bedömning först, och sen skalade vi ner det till ungefär 10 personer som han gjorde en snabb intervju och genomgång med. Och det slutade med att vi landade runt 5 kandidater. Och de här 5 kandidaterna får då träffa 3 stycken grupper under en dag. Och det är som sagt var en grupp med politiken, det är en med ledningsgruppen, och så är det en tredje med medarbetare och fack. Man får också en arbetsuppgift som man ska lämna in både skriftligt och göra en muntlig redovisning. I den här hade vi bland annat tagit upp hur man såg på den ekonomiska utmaningen framåt och ledningsgruppen. Men också hur såg man på att få igenom en vision och få den levande i hela organisationen.
Så där får man presentera inför alla grupperna och ta emot frågor. Och sen träffade man de här tre grupperna var och en för sig. När vi hade haft intervjuerna med de här fem personerna så var vi ganska, eller vi var helt överens om att två personer föll bort direkt. Och vi gick alltså vidare med tre personer som Conny då djuptestar och djupintervjuar. När han kom tillbaka, och vi gör också en bedömning utifrån en matris utifrån det som vi har lagt i behovsbeskrivningen. När Conny kom tillbaka så hade han skruvat lite på de där utifrån vad man hade fått på testresultatet. Och det visade sig klart och tydligt att det fanns en kandidat som hade betydligt bättre på testningen och intervjuerna än de andra. Man stack ut helt enkelt. Som tur var vi också i alla tre grupperna helt överens om att vi tyckte att den personen var rätt. Och ni har ju sett det i tidningen. Det är alltså Andreas Capilla som är den som är tillfrågad och har tackat ja. Andreas är 49 år och bor i Linköping. Han är i dagsläget regionutvecklingsdirektör på Region Östergötland. Så några av er har säkert träffat honom via era kontakterna. Innan det så var han kommunchef i Åtvidaberg. Och innan det han varit socialchef och chef för vård och omsorg både i Åtvidaberg och Kinda. Andreas har en gedigen kunskap om offentlig verksamhet. Han har också ett sympatiskt sätt och hjärtat på rätta stället. Vi har också varit tydliga med att med de utmaningar som vi står inför så ser vi också att han behöver arbeta aktivt med ledningsgruppen och se till att svetsa ihop den. Känns oerhört spännande att få Andreas till vår organisation. Han kommer den 1 oktober och då går han all in. Han kommer att vara kommundirektör från och med första dagen. Dag kommer att vara kvar i organisationen till den sista december men kommer ju att få gå åt sidan från den här tjänsten. Så jätteroligt och ni kan säkert googla honom, det är ju vad man gör nu för tiden och se om det står någonting på honom. Men Andreas Capilla och vi hälsar honom välkommen till 1 oktober. Ja, tack för den informationen. Sen lyckades jag tydligen hoppa över bokslutsprognos per den 30 i fjärde. Är det någon som önskar utveckla några analyser med anledning av det ärendet? Kan det läggas i handlingarna? Ja. Så, då så får jag tacka er för dagens sammanträde. Om Tommy Engback hade varit här, Kristdemokraterna, så hade han uppvaktats på sin 50-årsdag. Nu sköter vi det på ett annat sätt istället. Om det är någon som har tyckt sig uppleva en viss oro eller okoncentration i presidiet så har det berott på att vi har fått kommunicera via sms och mejl med en del oroliga fullmäktigeledamöter och ersättare som hade tänkt sig att följa det sammanträdet streamande och dessutom vårt försök att se till att det kallades in ledamöter så vi kunde täcka in för de luckor som fanns. Det var anledningen till att vi var lite mindre koncentrerade än tidigare. Ni ska tack för dagens sammanträde och det är avslutat. Jag påminner